mot 5 kronor året innan. Så det är 10% upp. Vi gör en hel del affärer, så långsiktighet är inte detsamma som att man inte ska göra affärer. Även om det under förra året då blev 9 affärer och det blev faktiskt bara en liten affär i sista kvartalet. Men långsiktighet betyder inte att vi inte gör något. Sen jag tillträdde 2003, ja faktiskt ett år efter jag tillträdde 2004 så har vi gjort i storleksordning 100 företagsaffärer. Vi har sålt en hel del men vi har också köpt en hel del. Och det är klart att det är 10 år sedan och 10 affärer om året så blir det 100, det är ju ganska enkelt. Så säljer man några och sådär. Och det här är ju givetvis en väldigt viktig del i vår strategi för att åstadkomma 10% tillväxt så måste man också köpa en del bolag. Vi får marknader där vi växer med 10% gör det. Okay. I portföljbolagen är det egentligen precis samma sak. Vi jobbar med dem precis som vi jobbar med de helägda egentligen när jag har fått här utifrån då en styrelserepresentation. Och vi vill att de ska växa, vi vill att de ska ha både organisk och förvärva tillväxt. Den riktiga förvärvsmaskinen är ju Assa Abloy som bara under förra året köpte bolag med en sammanlagd omsättning på 4,5 miljard. Jag vet inte om ni kommer ihåg, vi tog över Cardo som då bland annat innehöll Crawford Door, det som vi idag kallar för Entrance Systems. De omsatte det 3 miljarder. Det är ju inte mer än 4-5 år sedan. De omsätter nu 14 miljarder över hela världen. Dörrtillverkning har vi bland annat väldigt mycket i Kina. Vi har i storleksordningen 12 000 anställda i Kina. Vilket i sig kan vara ett problem, därför efter det kinesiska nyår så är det rätt många som inte kommer tillbaka. Och sen är det så att de flesta där borta nu vill ha 12-15% löneökning. Så att Lindas fabrik blir en förebild. Det kommer bli mycket automation även i Kina. Okay. Börsportföljen hade en osedvanlig bra utveckling under förra året. Så det sammanlagda värdet när vi gick in i... Alltså när vi gick in 2012 var 17,7 miljarder och när vi gick ut 2013 så var det 24,4 miljarder. Vi har förvisso köpt lite grann extra aktier i HMS och i Tomra, men det förvränger inte bilden speciellt mycket, för det är ju framförallt Video Assa Abloys exempellösa värdetillväxt som har varit mycket till det här. Okay. Och det gjorde ju också att naturaktien gick bra. 44% upp mot Stockholmsindex som var 28. Så att det får man väl säga kan man nöja med. Det här blir lite mycket siffror, men som ni vet så är det väldigt populärt att prata om substansvärdet i investmentbolag. Och på det viset som vi räknar så var vårt substansvärde 33,8 miljarder, vilket ger 212 kronor per aktie. Och det innebär att vi hade i årsskift så var aktiekursen 172 kronor och det innebär att vi hade alltså en knappt 20% rabatt. Historiskt sett så har vi legat på 16-18% rabatt. Närmare 18 tror jag man ska räkna noga. Det ger ju den uppfattningen att det där med rabatten är liksom egentligen inte relevant i vårt fall eftersom vi har så försvinnande låga förvaltningskostnader. Vi är under 0,1% i förvaltningskostnader. Och det ska ni jämföra med när ni går och köper fonder där ni får betala 1,5-2% i förvaltningsavgifter. Så att vi tycker nog, och dessutom är det här ganska intressant tvärsnitt av industriella företag. Lås, dörrar, stegar, snickarbyxor. Det är rätt så brett spektra. Okay. Den helägda rörelsen förtjänar faktiskt att talas om lite mer. Det blir ju lätt så att man hamnar i skuggan av Assa och Securitas och såna här mera stora och kända bolag. Men det är faktiskt så att utav de sju största innehaven så är det nu så att tre stycken är helägda. Alltså Svegon, Hultafors och Datorindustris. Så att det är faktiskt så att den helägda rörelsen har tagit ett stort steg framåt och det är
lite svårt för analytiken ofta att förstå den helägda rörelsen, och därför så får man få den lite uppmärksamhet. Okej. Okay. Den kan vi bara hoppa. Här pratar vi då om vår helägda rörelse, och det som jag vill visa med den här, det är då att vi hade alltså en väldigt svag tillväxt inklusive förvärvning, ungefär 3%. Så det gjorde ju att den här blåa och röda kurvorna, de stack inte iväg så speciellt mycket. Däremot så lyckades vi förbättra lönsamheten med ungefär 18%. Och det som kanske är allra viktigast att jämföra med, det är att här borta var det dåliga tider, då sjönk resultatet ganska mycket. Här var det väldigt dåliga tider, då sjönk resultatet enormt mycket. Men vi var ändå på en högre nivå än vi var där. Nu sjönk resultatet ganska mycket när vi hade lite recession igen. Men botten på den kurvan är avsevärt mycket högre än botten förra gången. Så att glömmer man liksom de absoluta talen, så är det ändå så att det här är en ganska bra trend.